Ni är kvar på Skytteholm och tränar. Är det någon skillnad för er? Nej, vi är ganska vana med inväntan på att gräset ska bli bra här på Karlberg. Nu har ju snön legat ganska länge i hela Stockholm, så jag vet inte, ett par veckor kanske. Till nu då, så kan vi börja köra på gräs. Jag brukar intervjua spelare inför varje match, och då säger jag alltid varje gång så här: varför vinner ni? Och då säger de att vi är det bättre laget. Tar man för lätt så här, är det så här: hej, nu spelar AIK, nu behöver inte jag kämpa? Eller hur funkar det? Nej, så funkar det väl inte, att man bara räknar med att man vinner bara för att på pappret att man är bättre, om man säger så. Om man säger ett lag som mot Gävle. Det är jävligt lag som man, när man spelar mot dem, de inger typ en falsk säkerhet, att man tycker att man har kontroll på matchen, och men egentligen är det så att de ligger i sina positioner, liksom fyra mittfältare, fyra backar, och man tycker att man har bollen och man tycker att man sår dem, men man gör inte det. Man får inte in bollen, och sen som var på Råsunda förra året, så i matchens sista minut så slår de ett inlägg, och så har de två ganska starka anfallare, eller stora starka framförallt, så nickar de in den. Så står man där med byxorna ner i stort sett. Så, nej, det är, man får liksom försöka såra dem från första minut på något sätt, och vara jäkligt konstanta i sitt spel och inte ta någonting för givet. Nu kommer vi in på den kommande matchen, men sett till den senaste matchen också. Så jag frågade Henok varför vinner mot Åtvidberg. Då sa han, vi har bättre spel på varje position. Men ni är ju bevisligen inte bättre. Ni har 2 poäng av 12. Ja, alltså det gäller att man presterar liksom. Det är ju så att motivation och liksom kämpa kommer ju före talangen liksom. Så är det ju. Vi har inte varit tillräckligt bra helt enkelt. Liksom både individuellt och sen som lag också. Det har inte riktigt stämt. Hur är stämningen i truppen? Den är bra. Nu är det liksom, nu ser vi fram emot Gävle just idag, och som en tidigare dagar, de har levt lite med resultaten från tidigare matcher, och så det har inte varit speciellt roligt, och man är lite mer kritisk mot varandra liksom, både i omklädningsrummet och på planen, att man liksom börjar titta efter fel, och man försöker rätta till dem, och ofta ska man ska ju börja av sig själv. Men det är, se om man kan göra bättre, men ibland är det lättare att titta på andra också. Är du rädd på något sätt att ni ska få fansen emot er, att om det fortsätter gå dåligt? Ja, alltså rädd är man väl inte att det ska bli så, men det är sånt, det är klart det är trist när det händer, men det kan hända. Det har vi ju märkt, man var 2010, va? Att det var, jag skulle inte säga att det är emot oss, utan de gånger det har gått dåligt och man har stått kvar och liksom fått ta emot burop och sånt där från supportrar, så har det ju ändå varit för att de har visat sin besvikelse, vilket vi förstår, men sen handlar det också om att de vill bara höra någonting, de vill få någon typ av gensvar från oss. Och liksom det har varit folk här på, eller var någon, jag tror att det var efter Sundsvall för några år sedan, när vi förlorade också med 2-1 och vi låg nere, och så det var ett gäng här som var här, 20-30 pers, men de var liksom, det var ju positivt liksom. Det är klart att de var upphetsade och lite så här, ja, liksom arga, men de ville ju, kom igen nu, vi tror på er, vi vet att ni kan det här liksom. Och det är liksom, det är skönt att höra att just då, att man tror att det ska, här, nu blir vi utskrik det här och liksom, men oftast är det positiva saker, och helst av allt så vill vi inte att inte det ska hända, att det ska gå så långt. Det är väl bättre om vi kan försöka vinna lite nu och ta lite poäng så att allt blir bra igen. Du själv då, vad tycker du om säsongen? Jag läser mycket på forum. En del har varit kritiska. De säger att du inte har kommit upp din vanliga nivå. Vad tycker du själv? Malmö var ett steg framåt, tycker jag. Sen har de andra matcherna, har vi liksom, vad är det? Syrianska, Elfsborg. Elfsborg är väl ett hyfsat resultat, om man säger så. Det var väl okej i den matchen också. Det var hela laget Syrianska. Men det är sådana matcher när man vill att det ska hända mer framåt. Det är väl då liksom, 0-0 som försvarare kan man alltid säga att
det är bra, men som försvarare i AIK så måste man bidra framåt också. Det är väl där då som det kanske har låst sig lite. Liksom i matchen mot Syrianska, kanske mot Udvarberg. Malmö tyckte jag funkade bättre, men det känns väl bättre och bättre. Mm. Det tror jag. Sen att det precis som med laget, när man inte vinner så liksom då känner man att man kan bättre, och jag tror att det håller ihop. När det går bra för en själv, då går det bra för laget och sånt där. När laget går dåligt, då tycker man själv att det går dåligt också. Mm. Kanske inte, om man sätter de här fyra matcherna, kanske inte det är så mycket försvaret vissa klandra. Det är klart, alla gör ju misstag, individuella misstag. Men det kanske, ni gör ju för lite mål. Ja, eller ja, precis. Vi gör för lite mål och kanske producerar för lite målchanser. Och där hör ju vi till, alltså framförallt ytterbackar och kanske, som kanske inte lika mycket mittbackar. Men där kan vi göra mer, men man måste ju veta sina förmågor också och inte göra någonting. Jag tror på att man ska vara tydlig, och jag försöker vara så tydlig som möjligt så att spelarna runt omkring mig vet vad de får av mig. Och att inte, liksom, jag ska inte balla ur på något sätt och börja ta löpningar som inte jag gör vanligtvis, för att man får inte bollen ändå, för att det är så pass nya löpningar att mina medspelare inte vet riktigt vad jag håller på med. Så jag tror att med de spelare vi har, så duktiga offensiva, så gäller det bara för oss som kanske inte de här kreativa spelarna, att vi är så pass tydliga och raka som möjligt, så att de här kreativa spelarna får chansen att göra det med bäst på. Hur slutar matchen imorgon? Ja, det jag hoppas verkligen på, alltså, 2-0 låter fint, 3-0 är ännu bättre. 2-0 skulle vara bra. Vi gör det tidigt. Det skulle verkligen ge oss bra förutsättningar. Jävligt jobbigt att möta på hemmaplan, och det skulle vara verkligen skönt att få på dem tidigt. Gör vi det, så blir det en mycket, mycket roligare match. Vad bra. Då tackar jag så mycket. Yes.